Whoa! Did you get that? My camera's too. Too what? Wow. Mamma, I didn't know. Vart är våran? Oh. Är pappa håller det. Jag är på din arm. Ska du göra igen? Han ska mata igen. Det är sista matningen med arm nu. Jag filmar. Oh. Get a picture. Hold it still. We'll move it. Yeah.